Hur mycket cover kollar och använder tredje persons vy för att pika, det är det bästa. Utmanar du honom eller? Nej, det nu ändrar man till första person då. Det vill du inte göra, men du kan ju högerklicka en gång för att slå mig in. Jag kommer hjälpa dig. Vad är de? Svör mig med det. Om jag ser honom, om jag ser honom. Ah, han sköt mig. Jag fick klicka han är in. Också där, men där är en kvar. Kryp åt mig, John. Kryp åt mig. Han håller. Jag kryp dit, kollar istället. Ja, han ligger precis där till vänster. Vänster. Nice.